3115, figuren visar derivatan till andragrads funktion. Okay, det här är derivatan redan, alltså som ni ser här. I är lika med f'x. Innan vi svarar på de frågorna, det är bra om ni ska använda f'x, den här tabellen. Som vi har haft innan. Okay. Så när f'x är lika med 0 där. Alltså y är lika med 0. Så har vi. Nej, y är lika med 0. Y är lika med 0. Den här är 2 och 0. När x är 2, y är lika med 0. Så har vi 2 där och 0 där. Nu ska vi titta när x är större än 2. Alltså 3 till exempel, så ser vi att y är negativ. Den fortsätter vara negativ där. Så negativ där. Och före den är det positiv. Okej, jag repeterar. Därför den här är lite svårt. Okej, den säger så här. Att den här är redan. Jag skulle se min andra gradsfunktion så här. Den här är växande och den här avtagande. Så jag skulle se min undergradfunktion. Ser det så. Okej, varför det? Därför att när x är 2 så f'x är 0. Enligt den här grafen. Så skriver jag den. Och sen tittar jag om x är större än 2. Så får jag en negativ värde på y, f'x. Om det är mindre än 2 så får jag positiv värde på y' eller f'x. Så enligt den här då, tabellen, så kan vi svara på de frågorna som finns i boken. Så A, serien, för vilken? Vilket x här funktionen är lika med f av x. En extrem punkt. Så kan vi säga att det är x är lika med 2. B. Det här är vår maximipunkt. Ser ut så här. Så. Hur kan man i figuren se att funktionen är lika med f av x är växande då x är lika med 0? Då kan man se att x är lika med 0. Då att vår y' är positiv. När x är lika med 0. Den här punkten då. Den menar ju. Så har vi positiv värde där. Här är, den här punkten är 0 och 3. Men den här 3 där är inte y. Det är f'x. Alltså det är samma sak som f är y'. Och då är det positiv. Enligt den här grafen. Mm. Hur kan man se? Så man kan skriva så f'x är lika med 3. F' 0 menade jag är lika med 3 som är positiv. C. Hur kan man i figuren se att funktionen y är lika med f av x har en maxpunkt? Jo, om man gör den här, om man gör tabellen då. Så. Om man gör tabellen så kan man se att vi har en maxpunkt. Så vi har positiv först enligt grafen och tabellen och sen kommer vi negativ. Så kan man se att vi har en maxpunkt. Det är tyvärr om vi har negativ och sen vi har positiv så har vi så. Vi har minimipunkt istället. Mm.